Vill du träffa Simba, Lejonkungen och alla hans vänner? De sover här. Varje vardagsmorgon kan du följa med på både spännande och roliga äventyr. Har du trillat i vattnet, ja? Jag har gjort så här. Jättekul. Åh, de kommer! Så följ med in i den djupa djungeln tillsammans med Simba, Lejonkungen. Varje vardagsmorgon, 7:30, här i Kanal 5.